en annan här som filmar eller? Sverige? Är det fortfarande okej att säga att man vill mörda mig och mina barn och inte betala ut skadestånd på min äldsta sons 22-årsdag och ni andra sitter och ger honom tårta? Man ber om kontaktförbud för den mördaren. Vi vet vem det är, Hanna Nelven heter hon. Är det nice? Hon är med mina barn idag. Södertörns tingsrätt. Varför har ni icke betalat ut skadestånd till mig och mina barn? Och ni sa typ telepatiskt, åh det är kontaktförbud. För de där tre visa kvinnorna som är helt utvecklingsstörda, alkoholister och narkomaner. Som håller sig runt mig och mina barn och deras kompisar. Och våra djur. Och våra hus. Och håller oss utan pengar och mat på min nästa sons födelsedag. Tycker ni att det är kul eller? Det är samma människor som rör sig här runt oss nu. För det blir ju så. Vad kommer vi ifrån för bakgrund och situation? Jo, tre typ sociopater. Tre kvinnor. Tre gringos. Från Farstadsjungan. Eller Göta kanal. Skövde, Töreboda. Lycka till. Ni som har båt idag. Ni ligger inte så bra till. Sverige. Nice. Tack så jättemycket, Jola, politiker i Stockholm för Liberalerna i Tumba. Grattis min son Joel på 22-årsdagen. Vi tror att ni vill skjuta oss, Joel, Jona och mig. Och min katt Nimbus. Ni kanske kan hålla Nimbus levande på Cattery. Luxury Cattery är befil. Och inte skjuta stackars Nimbus idag. Med en elchock eller någon antibiotika dot. Lycka till med era vaccinationer mot covid och influensa. De verkar inte precis hjälpa. Ni har apkopper i hela världen. Monkeypox. Skärarsam!